nu ska det typ bli tävling om vem som har klätt ut sig snyggast. Jag känner inte alls att jag har en chans, men ni måste få titta. Ser ni där? Ser ni här? Oj, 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 så många vackra dräkter. Hello. Så ni kanske förstår att den här resan är helt galen. You're a Viking. Or no, you're from Switzerland. Yeah. Säg inget mer, alla är galna, men det är just det som är poängen, det är därför vi har roligt.